musik. Om man bara kunde sträcka sig. Vad är det? Vad är det här för något egentligen? Jag kanske kan flytta på den boken också. Det har varit en lång dag. Jag tar upp den där lilla gubben. Tja! Muslima! Tja! Kom och spänn dig nu. Legogubben så här. Jag kunde spela piano i luften och tog ner en bok från ett bord. Det verkar som att vi har fått in ett gift i kroppen så vi kan göra magiska saker. Vi tog pengarna! Vilka är ni? Det är skurkarna som har rånat banken. Har ni rånat banken? Nu fort! Hallå, polisen kom! Polisen kommer! Ja!